Klockan 8.00 och det är med stor glädje som jag hälsar alla välkomna till den här morgonen. Att göra det från Strängnäs kommuns sida tillsammans med företagarna känns väldigt bra med tanke på att samverkan, att vi jobbar tillsammans, är en av förutsättningarna och grunden för att vi tillsammans ska bygga ett starkt företagsklimat i Strängnäs kommun. Så det är med stor glädje som jag tillsammans med Pontus hälsar er varmt välkomna. I studion. Välkomna till den här timmen med Företagsamma Strängnäs. Tillsammans med mig i studion finns Sofia Karlsson från Företagarna och Sofia driver också företaget Magiska Hem. God morgon, Pontus. God morgon. På min andra sida så har vi den nytillträdda näringslivschefen från Strängnäs kommun, Emma Hjelm. God morgon, God morgon. Pontus, Sofia och Jakob och övriga. Vi är ju särskilt glada att Emma är här idag och vi är särskilt glada från Företagarna att just Emma har blivit utnämnd till näringslivschef. Så grattis Strängnäs och grattis Emma. Trots din unga ålder, en stor och gedigen erfarenhet som egenföretagare, stort lokalt nätverk, inte bara lokalt i och för sig, utan även regionalt och nationellt. Fantastiska förutsättningar för en väl fungerande näringslivsfunktion, så stort grattis och lycka till. När man ser oss tre stå här framme så kanske man inte först tänker på oss som tre höjdhoppare. Det är ju ganska långsökt att tänka höjdhopp när man ser oss. Men jag vet inte varför, men jag kommer att tänka på Stefan Holm som är faktiskt den person i världen som har hoppat högst över sin egna kroppslängd. En egenhet som Stefan har och framförallt hade under sin elitkarriär var att han satte upp väldigt tydliga mål och var väldigt noggrann i sin målsättning. Nu har du jobbat en vecka ungefär. Precis, Och en hel vecka. Ja, precis. Jag tänker, har du några mål med dig och har du hunnit tänka själv på några särskilda så här mål med uppdraget? Alltså, det är ju supertydligt. Sveriges bästa företagsklimat. Höjdhopp, sikta högt, inget land är lagom. Nej, men det är väl klart att ens mål i den här rollen är väl såklart att vi ska ha Sveriges bästa företagsklimat i Strängnäs kommun. Då Det var ju tänker jag är. kopplingen till Stefan Holm ganska bra då, för han blev ju Ja. ändå världens bästa höjdhoppare under en period. Ja, precis. Då finns det liksom en koppling. Och höjden på en annan är ju inte superhög. Men självklart, Sveriges bästa företagsklimat. Det är vår målsättning. Härligt. Grattis och lycka till, säger vi. Några så korta saker. I bild så har ni en chattfunktion och den får ni väldigt gärna använda under den här sändningen. Vi kommer ha ett antal gäster på länk, men även här i studion. Vi har brottsförebyggande polismannen Thomas här som kommer presentera sig lite senare. Och vi kommer lyssna till Lars Ekström och vi kommer se en film och vi kommer få höra spännande saker från en nyföretagare. Men med den inledningen så släpper jag ordet tillbaka till dig, Jakob. Tack så mycket. Det här är ju ett bra tillfälle för oss att kunna ge en snabb överflygning av aktuella frågor i kommunen. I allas vår kommun, för den blir bara så stark som vi tillsammans gör den. Jag har en bild som jag gärna lägger upp med ett antal pusselbitar som vi jobbar med väldigt aktivt just nu och som jag tycker känns väsentligt att ni känner till. Om vi börjar från kärnan så är det ju väldigt mycket hantering av corona där vi använder den kommunala verktygslådan i så stor utsträckning som vi bara kan för att stötta och möjliggöra att vi tillsammans tar oss igenom den här oerhört prövande tiden och perioden. Jag hoppas att ni som företagare känner att ni har nära till den kommunala organisationen och därmed kan komma med inspel och ta kontakt om det är punkter ni ser att vi kan förbättra och underlätta ytterligare med anledning av de tuffa tider som vi nu är i.
Med det sagt så ser jag samtidigt att den kommunala organisationen jobbar bra för att hantera coronasituationen, och jag hoppas att ni också känner och ser det. Jag uppfattar att vi har kontroll på den rådande situationen. Vi presenterar från 2020 ett ekonomiskt resultat som är all time high. Drygt 150 miljoner positivt resultat. Det baseras väldigt mycket på att vi i grunden har kontroll på driftsekonomin i Strängnäs idag. Uppe på det har sedan alla de statliga bidrag som har kommit lagts uppe på, vilket gör att vi nu får ett så här starkt resultat. Vi kommer att sätta av nästan 100 miljoner till en fond som gör att vi kan jämna ut svårare år framåt. Och det här känns bra, det känns tryggt, och det borgar för att ni och vi har en plats som kan försöka vara stabil inom vårt huvuduppdrag att leverera skola, äldreomsorg, sorg och våra kärnuppgifter framåt. Vara bra på att vara kommun. Det är en stabil organisation som ytterst leds av Lars Ekström som kommundirektör, men jag uppfattar att hela organisationen har steppat upp och tagit ett gemensamt ansvar under corona, och det har också byggt organisationen starkare. Och vi hoppas att ni också känner en närhet till organisationen. Det är en liten kommun, man har nära till våra tjänstepersoner. Några av de andra pusselbitarna. Vi lämnar 2020 med en stark tillväxt på nästan 2%. Det betyder att Strängnäs kommun växer med drygt 700 invånare. Vi tror att det här är bra för möjligheten att kunna utveckla vår plats. Vi kan skapa successivt muskler för att hantera de krav som vi som invånare och företagare ställer på den plats där vi bor. Så på det sättet är tillväxten viktig. Samtidigt kostar tillväxt, och det måste vi hela tiden arbeta med. Det står BAS, och det står för Bildningsakademin Strängnäs. Vi arbetar numera tillsammans inom skolväsendet med alla huvudmännen, det vill säga friskolor och kommunala skolor. Och det här tycker jag känns väldigt bra. Jag tror starkt på samverkan. Jag tror att vi på det här sättet också kommer att förflytta våra skolresultat, öka likvärdigheten i Strängnäs kommuns skola som helhet. Och det är syftet med det samarbetet. Det är viktigt att ni känner till det, tycker jag. För skolan är ju en av de viktigaste punkterna där vi också är medvetna om att vi har en resa kvar att göra. Larslunda är det området som vi på sikt ser som kommunen i sin helhets tydliga nav för folkhälsa, idrott, friskvård, och vi bygger det nu successivt. Ni ser att det kommer upp en paddelhall där just nu. Det är privata aktörer tillsammans med kommunala investeringar som kommer framåt i form av idrottshall och simhall på den platsen. Här vill jag gärna skicka en signal till er. Ser ni eller känner ni era nätverk, aktörer som vill vara med och addera värde till den platsen? Hör av er till oss. Vi har nämligen en strategi med Larslunda att vi från kommunen ska göra de investeringar som ligger inom vårt kärnområdes ansvar. Men vi vill gärna addera andra värdefulla inslag i Larslunda. Så kommer de inspelen. Kraftvärmen är en viktig och stor fråga som vi nu jobbar med. Vi ser framför oss att vi i juni kommer ha tydliga beslutsunderlag som gör att vi kan fatta ett beslut baserat på att fortsatt aktivt äga den verksamheten med allt vad det innebär i att kunna sätta kraft i en verksamhet som idag har det relativt tufft ekonomiskt. Alternativt att vi hittar en intressant, bra köpare som vill köpa en del av den verksamheten. Vi ser framför oss att vi är kvar som delägare i verksamheten framåt. Men vi tror att det kan vara spännande att undersöka nu vad det finns för intresse från marknaden att vara med och sätta ytterligare kraft ur ett hållbarhetsperspektiv, ur ett finansiellt perspektiv för kommunen, så vi får muskler framåt. Klimat och energi är ett viktigt område. Hållbarhetsfrågan är viktig, och där vill vi gärna jobba ännu mer med er som näringslivsföreträdare och företagare så att vi når våra högt ställda ambitioner om
klimatneutralitet 2040 och fossilfria transporter 2030. Hör av er till oss. Vi kommer att höra av er till er. Vi behöver jobba tillsammans för att få den utveckling vi behöver skapa inom hållbarhetsområdet. Det var en snabb överflygning av aktuella frågor på 4,5 minut som jag hade. Och då lämnar jag vidare ordet till Lars Ekström. Och ni får gärna ställa frågor på chatten så kommer vi försöka besvara dem. Men ordet är ditt, Lars. Tack, Jakob. För ett år sedan så bordade jag upp kommunen i stabsläge. Jag hade då en allvarlig smittspridning i kommunen och vi såg att den här pandemin som hade dykt upp från egentligen ingenstans i Wuhan skulle ta sig in i våra verksamhet och utsätta de sköraste för risk för smitta och död i bortänden. Det känns som det var jättelänge sedan, men det är bara ett år sedan. Vi har klarat det här väldigt bra på vägen. Och vi har haft tack vare företagare till stor del också. Både Jakob och jag har mött företagare som har kommit och lämnat skyddsutrustning här sent på kvällarna eller på helgen. Och det tackar vi för. Det har varit stort och smått. Och det har gjort att vi faktiskt klarade vår situation. Så ett stort tack till alla företag som har bidragit. Men vi har nu tecken på att vi är inne på en tredje våg. Vi har en ökad smittspridning i regionen. Och inte minst i vår kommun. Senaste 2 veckorna har det gått upp ordentligt. Och det är en väldigt hög andel av engelska mutationer som finns i Sörmland. Det gör att man ser ju att den sprider sig lite snabbare. Och man börjar se tecken på att man blir lite sjukare när man får den. Det som är glädjande som vi inte hade för ett år sedan. Det är att vi har vaccinerat de sköraste på våra äldreboende. Stor del av dem som är i hemtjänsten och en stor del av dem som jobbar på våra äldreboenden. Så det gör att vi har skyddat de allra mest sköra utsatta. Men det är ju viktigt att vi fortsätter att hålla i och ut i den här situationen nu. För vi ser att vaccinationen fortsätter och löper på. Region Sörmland är ju väldigt bra på att få ut vaccinationsdoser och se till att folk blir vaccinerade. Jag tror att vi är någonstans på plus 70 idag vaccinerar. Och det gör att vi ligger i topp i Sverige med utsatta vaccinationer. Vi har också förberett här i Strängnäs en stor vaccinationscentral ute på campus. Där vi kan ta 1200 personer per dag att vaccinera. Den stora flaskhalsen är att vi inte får vaccin. Så bara vi får vaccin så kan vi köra på. Men det är ju också det som är mållinjen. Och vi har den ju i sikte nu. Det hade vi inte för ett år sedan. Så jag vill uppmana alla att fortsätta att följa rekommendationerna. Och framförallt hålla avstånd. Men med det sagt så vill man ju också att vi ska kunna hålla samhället öppet. Och att vi kan fortsätta att se till att näringslivet får sin del. Och kunna överleva den här pandemin. Så jag tänker, budskapet är att vi vill hålla avstånd och följa rekommendationerna. Och att vi hjälps åt. Vi har ett par tuffa månader framför oss. Mitt tips är att framåt vårkanten att vi kommer se samma avmattning i smittspridningen som vi gjorde förra året. Och när det gäller vaccineringen, vi får ju nyheter hela tiden. Ni hörde stoppet med Astra till exempel. Det kommer ju göra att vi får problematik med att få ut alla vaccindoser i tid. Men vi jobbar på stenhårt. Vi har väldigt nära kontakt med regionen och vi gör allt från våran sida för att samverka och regionen gör likadant. Jag stannar och lämnar över till Pontus igen. Kloka ord, det får ju oss att faktiskt våga se lite ljus på framtiden. Vi på Företagarna hade vårt årsmöte förra veckan där vi har satt vår nya styrelse och den ska jag presentera här alldeles strax. Men först tänkte jag att vi ska titta på en film. Den är cirka 5 minuter lång och den handlar om lite grann varför vi entreprenörer gör det vi gör och varför vi är viktiga för näringslivet. Varsågoda. Det kan verka som att det är stora multinationella företag som är de största jobbskaparna i Sverige. Men det stämmer inte.
4 av 5 jobb skapas i mindre företag. Så till skillnad från förr jobbar fler personer i små företag än stora. Av alla företag i Sverige så är faktiskt över 99% just småföretag. Totalt finns över 1 miljon företag här. Och tillsammans gör alla dessa jobbskapare och modiga entreprenörer så att hela vårt samhälle går runt. Jag startade en smyckesbutik på nätet. Det gick inget bra. Och sen när det blev lågkonjunktur och allting bara kraschade 2009 så tänkte jag så här. Vad är en bättre tidpunkt för att starta ett nytt företag än när det är som sämst? För då kan det ju bara bli bättre. Och då grundade jag Next State. Som hjälper B2B-företag att vinna större affärer med en mix av sälj och marknad. Det är konstigt att man försöker beskatta sönder entreprenörer istället för att ge dem förutsättningar för så att de kan utveckla sina bolag och anställa mer människor och så vidare. Jag upplever att det fortfarande finns en attityd bland politiker och också bland media att entreprenörers huvudsakliga mål det är att fuska med skatten och liksom berika sig själva. Liksom. Att vara jobbskapare det är ju någonting fantastiskt, någonting att vara stolt över. Och att någonting som jag verkligen vill göra ännu mer det är ju att skapa många fler jobb. Frans Lyck och min farfar, han var frisör i Polen. Sen bröt andra världskriget ut. Då åkte han in i koncentrationsläger. Så satt han där i 6 år och 8 månader. Och överlevde mycket tack vare att han var frisör. Och sen landade han här i Vansbro och drev salong här i Vansbro hela sitt liv. Det är det som är grunden till Lyko idag. Och det drev sedan vidare av min pappa som startade en salong i Dalajärna, 10 kilometer härifrån. Det jag tycker är väldigt kul är att vi ger så många ungdomar sitt första jobb så de tar sig ut i arbetslivet. Och tack vare det så har vi ett av Sveriges lägsta arbetslösheter här i Vansbro bland ungdomar. Min största framgångsfaktor som företagare har varit att jag anser inte att jag är bra på någonting. Så att jag har väldigt lätt att lämna över saker till andra människor för det blir ofta mycket bättre när de gör det. Det har gjort att vi har kunnat fortsätta utveckla bolaget för andra människor har fått växa istället för att jag gör det. Jag är uppvuxen i en företagskultur där du måste lyckas tidigt. Det är högt tempo, det är prestigefyllt och det här är ju en osund stress. Så för mig så blev det faktiskt så att jag gick in i väggen som 23-åring. Så idag handlar det ju för mig om att bygga den entreprenörskapslivsstilen som passar mig och mitt liv. Och verkligen veta varför jag gör det. En dag i mitt liv ser aldrig likadan ut. Och det är det som jag tycker är roligt. Att stå på en stor scen, att jobba med ett storbolag, att coacha unga. Mixen, det är det som gör att jag fortfarande gör det här. Det här företaget handlar ju egentligen om att producera alkoholfria viner. Men de ska ju ha ett annat budskap och det förändrar människors beteende. Jag är vinmakare sedan 6 år tillbaka och driver företaget MRG Wines. Och jag är också jobbskapare. Som företagsledare så tar du på dig uppgifter som du inte kan men som du måste för att du inte har hittat rätt kompetens. Anledningen till att man inte växer är också att man inte har hittat rätt kompetens. Och det är väldigt viktigt att man får det stödet från början. Reglerna kring ekonomin och anställningen är ganska krångliga. Det tar väldigt stor tid ifrån mig. Den tiden skulle jag kunna lägga på någonting annat. Varje gång man känner att man når sitt mål så blir det en oerhörd glädje där man faktiskt kan dansa hur mycket som helst. Ja. Jag tycker att den här filmen på ett helt fantastiskt sätt beskriver att det är vi små och medelstora företag som skapar 4 av 5 jobb. 4 av 5 jobb. Jag har under mina 3 år som företagare skapat 25 arbetstillfällen i Barilla Strängnäs kommun. Och jag tillsammans med styrelsen i Företagarna, som jag nu ska beskriva lite närmare, vi kommer ju fortsätta jobba med just de här frågorna.
Då tittar vi lite grann. Vilka är vi som sitter i styrelsen? Först ut har vi ingen mindre än Kristin Blomqvist Gylby på Meg Kök och Trevligt, som är vår ordförande sedan många år tillbaka. Hon gör ett fantastiskt jobb och därav kommer hon fortsätta som ordförande i Företagarna. Sen har vi mig själv och jag jobbar tätt under Kristin som vice ordförande och driver till vardags Magiska Hem Sverige AB. Sen har vi Pontus som står här bredvid mig på Sparbanken Strängnäs. Vi har Lisa Vittala på Ekvit Redovisningsbyrå. Vi har Magnus Mattsson på Ljudakuten. Ronny Bergvall på IBL. Vi har Diane Furness på inget annat än Diane Furness. Och vi har Linn Elfolk som är ny i styrelsen som ska driva Strängnäs Paddel Arena. Och otroligt roligt att få med lite nytt, ungt, friskt blod in i styrelsen. Och sist på tur har vi Louisa Oali Piantos som också är ny till oss per förra veckan. Otroligt välkomna Linn och Louisa. Superroligt att ha er med i det här gänget. Vi jobbar ju med olika typer av frågor som rör oss företagare. Men en fråga som vi vurmar lite extra för och som har blivit en hjärtefråga, det är att vi ska kunna driva företag i Strängnäs med trygga förutsättningar. Och vi vill ha ett tryggt företagsklimat. Och hur gör vi det då? Jo, tillsammans givetvis. Och där lämnar jag över ordet till dig, Emma. Tack, Sofia. Alltså man blir ju väldigt, väldigt varm i själen av att se den här filmen. Det är ju helt fantastiskt och det påminner en verkligen om varför man faktiskt har tagit med glädje emot en sån här roll. Vi har en gäst här i studion. Jag tänkte välkomna in Thomas Bergqvist som är brottsförebyggare här i Södermanlands län. Det var en lite komplicerad titel så jag tänker att det är bättre, Thomas, att du presenterar dig själv med ditt nya uppdrag. Mm. Med hur vi ska samverka lite i framtiden. Supervälkommen hit. Kul att få höra. Tack för att jag har fått komma. Jag heter Thomas Bergqvist och är den brottsförebyggande handläggaren för vårt polisområde, det vill säga Södermanlands län. Jag har den här tjänsten sedan i januari och lämnar då kommunpolisuppdraget för lokalpolisområde Eskilstuna som jag har haft i 11-12 år. Under den här tiden så har jag jobbat både med Eskilstuna kommun och Strängnäs kommun. Sedan 5 år tillbaka så finns en kommunpolis också i Strängnäs kommun, Peter Sigurd, som jag vikarierar idag för, skulle jag vilja säga. Så snart jag tillträdde min tjänst som länsansvarig för det brottsförebyggande eller handläggare för det brottsförebyggande uppdraget så började jag fundera lite grann på det här med näringslivet. Hur kan polismyndigheten börja samverka mer med näringslivet? Vilka etablerade nätverk finns det redan? Och varför gjorde jag det då? Jo, det är för att jag känner sedan lång tid tillbaka att det är svårt att jobba på lång sikt tillsammans med kommunen och försöka närma sig en kategori i vårt samhälle som ofta tänker kort sikt. Vid ett tillfälle så pratade jag med en köpman på ICA som tänkte i kvartar. Medan vi tänker 5-årsperspektiv, kanske till och med 18-årsperspektiv i vårt arbete när det gäller det brottsförebyggande och inte minst det trygghetsskapande. Jag vet också efter att ha varit i kontakt med Svenskt Näringsliv att när de gör sina medlemsundersökningar så finns det stora värden som kommer upp och en stor känslighet också. Ett stort problem, det är just de stöldbrott och de skadegörelser som sker mot medlemsföretagen. Det här måste vi ta höjd för. För det finns ett nätverk genom Svenskt Näringsliv som riktar sig över hela länet och över kommunerna genom näringslivsdirektörerna. Och det här måste vi försöka använda oss av. För varje kommun har nämligen också en brottsförebyggande funktion. Och kan man då få näringslivsdirektörerna att prata med den brottsförebyggande funktionen, ja, då är ganska mycket vunnet. Jag tänker också på att använda Svenskt Näringsliv från den horisont jag sitter på. Kan vi börja prata med varandra och titta, vad är det vi ser i det brottsförebyggande sammanhanget? Finns det några särskilda trender
som vi skulle kunna föra ut och kanske också använda samma kanaler för att kanske lämna lite brottsförebyggande tips. Lite tänk på att när det här händer så är det bra om man tänker på det här sättet för att ha en hög lägsta nivå när det gäller det brottsförebyggande perspektivet. Jag kommer idag faktiskt att fortsätta jobba på den här idén, för det är fortfarande på idéstadiet, tillsammans med Sofia som är ordförande för Svenskt Näringsliv för vårt län, för att vidareutveckla den här idén och titta på hur vi skulle kunna använda det här nätverket och fortsätta arbeta tillsammans. Det är ovanifrån perspektivet. Underifrån så finns det också ett perspektiv, för varje kommun har en ansvarig kommunpolis och som tidigare sagt också en brottsförebyggare på kommunen. En brottsförebyggande handläggare, en trygghetshandläggare eller trygghetssamordnare. Det finns många olika namn på de här. Om en företagare som inte omfattas av någon samverkansöverenskommelse ändå behöver ha hjälp med det brottsförebyggande, så finns det ju funktioner i kommunen men också vid polisen som man faktiskt kan ta kontakt med. Jag är säker på att de kommer då att komma ut, titta på platsen som företagaren befinner sig på, ge tips och råd som är brottsförebyggande, kanske också ge förslag på teknik som man kan använda. För ett par veckor sedan så var jag i kontakt med Stöldskyddsföreningen. De som ansvarar för det här med grannsamverkan. De har ju tekniska hjälpmedel som man kan använda sig av. Vi får tyvärr inte använda skyltarna som det står grannsamverkan på. Men det finns en app till exempel som man kan använda även om man är företagare. För då kan man ha direkt kontakt med varandra i ett industriområde till exempel. Eller en företagsby. Eller varför inte en enskild fastighet där det inrymmer många företag. Och på det här sättet så kan man ha direkt kontakt med varandra beträffande iakttagelser man gör. Man kan diskutera det som kanske har kommit ut som information ifrån Svenskt Näringsliv genom näringslivsdirektörerna och så vidare. Så då finns det också ett underifrån perspektiv. Och med hjälp av den här appen så kan man faktiskt också ha kontakt med brottsförebyggande samordnaren eller kommunpolisen. Så det finns mycket att göra. Och varför gör jag då det här? För att både kommunen och polisen har egentligen inte så stort och gott anseende från företagare. Påfallande ofta så läggs ärenden, anmälningar ner på grund av att det finns egentligen ingenting att gå på. Det finns inga spår att använda sig av när man jobbar vidare med en anmälan eller en förundersökning. Och det här gör ju naturligtvis att vi hamnar i... Att företagarna kanske till och med slutar att göra anmälningar och hantera det här på något annat sätt. Vi vill inte ha det på det sättet. Vi vill försöka hjälpas åt och samverka i det brottsförebyggande sammanhanget. Vi vill komma närmare näringslivet i alla kommuner i hela vårt län. Och jag tror att den här idén som jag försöker vidareutveckla tillsammans med Svenskt Näringsliv är en väg att gå. Det kommer nog att ta lite tid och jag hoppas på förståelse för det, men jag tycker ändå att det är väl värt att testa och prova. Låter det som en vettig idé? Ja, men jag tycker det låter fantastiskt positivt och man kan ju inte annat än liksom känna att jag tar det som en väldigt positiv ansats och en stark inbjudan till förstärkt samverkan. Och företagarna drivs ju delvis på den grunden, liksom att det är medlemmar som är engagerade, som gillar att nätverka, som vill samverka. Så kan vi på något sätt tillsammans underlätta ert tuffa jobb. Jag tänker på det du nämner då, appen. Jag tänker på brottsförebyggande arbete kring skadegörelse, stölder och sånt. Kan vi samla ihop flera företagare vid något tillfälle så blir det en effektivare information, en effektivare utbildning. Men jag tycker det låter fantastiskt positivt och jag är helt säker på att alla våra medlemmar är jätteglada av att höra din ödmjuka, uppriktiga ansats. Och jag tänker, Jakob, ni har ju från kommunen en lång historik av samverkan med polisen. Jag är säker på att vi också från
företagarna från näringslivet kan få en del hjälp och tips på vägen även från er i hur ni har liksom förstärkt och utvecklat samverkan mellan kommun och polis? Jag tror att vi kan bli ofantligt mycket starkare om vi just bygger ihop oss ännu tajtare med er som företagare och med samhället i stort. Jag uppfattar att vi har ett väldigt gott samarbete med polisen idag, men vi kan alltid bli starkare genom att bli fler som tar oss an de här frågorna kraftfullt. Så att jag ser väldigt positivt på detta. Där har vi ju en liten resa med, apropå topp ett på rankingen, så ligger vi ju någonstans i mitten på just känslan och hur man upplever som företagare med brottslighet och otrygghet. Vi ligger på plats 156 av 290 kommuner, så där har vi ju en liten resa att göra. Vilket känns ju helt fantastiskt att vi nu då kommer ha en ännu starkare samverkan. På en annan nivå tänker jag också att det är lite roligt med lite nya saker. Så får vi ju tillsammans skapa aktiviteter. Både kommun, polis och företagare. Hela näringslivet. Men det är ju också viktigt att folk talar om vad liksom den där känslan handlar om. Eller var det kommer ifrån. Om man har varit utsatt eller vad det är. Jag vet ju, Sofia, att du till exempel har varit utsatt själv med ditt företag. Ja, vi hade påhälsning i våra lokaler i somras. Det är ju inte så rolig känsla. Nej, att gå till jobbet känsla. Sen. Nej. Och speciellt även för mina medarbetare att inte känna sig trygga när de kommer till sin arbetsplats på morgonen. Mm. Är det någon här? Är det någon inne? Är det någon som står och lurpassar på oss? Och så? Det är... ja, men då finns det, hos oss finns det ju väldigt mycket kunskap kring vad är det för mekanismer som är igång. Självklart så kommer företagaren att få en del utgifter, jättetråkiga utgifter efter ett inbrott eller en skadegörelse att hantera. Och självklart kommer det här att skapa en otrygghet på platsen. Men man kan bli hjälpt av förvissningen. Alltså den kunskapsbas som vi använder oss av, det är att laga det här fort. Se till att återställa butiken eller företaget så snart ni kan. Mm. Prata om att ni gör det så att det verkligen tränger ut hos alla medarbetare. För när man jobbar med det brottsförebyggande så är bonuseffekten att det faktiskt också är ganska trygghetsskapande. Och att man är transparent gentemot alla sina medarbetare att man faktiskt gör det här. Sen får man inte glömma bort att det brottsförebyggande perspektivet och det trygghetsskapande perspektivet ibland faktiskt inte går hand i hand. Nej. Sådana saker är också värdefulla att kanske trycka ut som information i ett sånt här nätverk. För det behövs tre olika ingredienser för att ett brott ska ske. Och det är att man har någonting som är intressant för den som är gärningsman. Den som är tjuv helt enkelt. Ett attraktivt objekt. Och den här tjuven, han vill komma undan med sin stöld genom att det finns en ganska dålig kontroll. Och kan man då öka kontrollen eller sänka attraktionskraften hos de objekt som finns på företaget, då är väldigt mycket vunnet. Det tredje perspektivet är att helt enkelt ändra på gärningsmannens uppsåt, det vill säga den onda vilja han har. Men det är mycket, mycket svårt. Och det blir ju som en bonuseffekt när man påverkar objektets attraktionskraft och graden av kontroll. Sådana här tips, det är ju sådana tips som jag skulle vilja trycka ut i ett sånt här nätverk. Genom svensk näringsliv, genom näringslivsdirektörerna och vidare ut till alla företag. Jag tror på den här idén och jag hoppas att Strängnäs kommun kan vara de första som anammar det här eller som hörsammar det här och företagsklimatet likaså. Absolut. Och det ser vi inte som något problem. Vi började prata med varandra för ungefär en vecka sedan eller 5 dagar sedan. Mm. Nu står vi ju här tillsammans, så jag tänker att det är ju en aktivitet på vägen som är superpositiv. Jag tänker att vi har ju chatten igång. Det är ju inte så att det haglar in chattfrågor, men det har ju kommit en nu. Från en som tittar på oss. Borde det inte finnas utrymme för att öka polisstyrkan i Strängnäs kommun? Som en fråga. Ja, nu är jag inte operativ chef på något sätt, men vi följer ju hela tiden utvecklingen. Vi följer den tillsammans med kommunen. Vi använder oss av en veckovis lägesuppdatering kan man säga, genom någonting som vi kallar för effektiv samordning för trygghet. Där väldigt många aktörer, kommunala men också av andra organisationer, berättar för både kommunen och polisen vad de upplever i sin vardag. Och
upplevelser i vardagen, det blir ju i förlängningen vilken trygghet man känner och så vidare. Det här är fakta för oss när vi jobbar med tryggheten. Och märker vi att det här skapar förutsättningar för att vi behöver ha en större styrka på plats och så vidare, så finns det ju en överföring som vi kan göra från till exempel Eskilstuna. Och skulle det bränna till ordentligt så jobbar vi ju med andra styrkor också från övriga länet. Sen tittar vi ju hela tiden på numerären, och jag vet att lokalpolisområdeschefens viktigaste arbetsuppgift, det är att se till att vi fyller den personalstat som vi ska ha. Det har varit en viktig agenda under väldigt lång tid. Vi börjar faktiskt närma oss den personalstat som vi ska ha. Så jag ser tiden an, men vi är lättrörliga i vårt län. Och vi åker ofta mellan de här huvudorterna i lokalpolisområdet, Eskilstuna och Strängnäs. Men visst är det också viktigt att man faktiskt anmäler ett brott? För det är väl mycket statistik, antar jag, i grunden också med just polisstyrka som vi frågade här. Ja, men det stämmer. Det är väldigt, väldigt svårt att jobba med information som vi aldrig har fått. Och statistiken är ju en jätteviktig pusselbit när vi skapar operativa förutsättningar. Men också när vi planerar för nästa samverkansöverenskommelse, nästa medborgarlöfte till exempel. Det är jätteknepigt att jobba med mörkertal. Vi kan inte sätta upp fingret som myndighet och känna att på det här sättet är det, utan vi måste använda oss av ett riktigt underlag. Och jag hoppas på att man tänker till både en och två gånger om man kanske känner att nej, men det är ingen idé. Det finns alltid en idé med att anmäla att man har blivit utsatt för ett brott. Eller tala om man upplever att det här företaget och mina medarbetare upplever en särskilt stor trygghet. För då kan vi börja särskilt stor otrygghet, ska jag säga. För då kan vi börja jobba med det brottsförebyggande kanske innan det händer saker och ting. Och den samverkan är otroligt värdefull, inte minst för tryggheten. Vad bra, tack. Ställ som sagt era frågor i chatten om ni har några, så tar vi dem lite allt eftersom. Just nu har vi egentligen i våran agenda några minuter just för frågor till chatten. Men om det inte är några där så kan vi väl steppa vidare, tänker jag, så småningom. Men jättestort tack, Thomas, för tack att du själva kom. Jag tillsammans med övriga ser fram emot ett förstärkt samarbete. Många aktiviteter. Vi gillar att göra roliga saker. Mm. Så ett stort tack. Tack för att jag fick komma. Tack. Mm. Du, nu, bara för det så fick vi en fråga i chatten. Har du lust att stanna kvar i 3 sekunder? Absolut, det är självklart. Ska vi tolka det så att ju fler faktiska brott som anmäls, desto större förutsättningar att vi får rätt anpassad polisstyrka? Ja. Ja. Det snabbaste svaret jag har, ja. Vi kan inte gå på rykten bara att det har hänt ett brott så för att få en ökad polisstyrka, antar jag. Eller? Nej, det kan vi inte göra. Vi måste ha en bra kunskapsbas när vi tittar på sådana saker som den operativa förmågan. Men vi tittar naturligtvis också på anmälningarna när de är gjorda under dygnet. Mm. Och det kan innebära att vi förstärker del av dygnet. Och det kanske också innebär att vi har en specifik inriktning under just den här delen av dygnet för att komma till rätta med just den här kategorin brott mot den här delen av Strängnäs kommun, mot den här företagssegmentet i Strängnäs kommun. Vi försöker jobba så effektivt på tid och plats som vi bara kan. Mm. Och jag vet ju också att det pågår en hel del tankar på aktiviteter som vi inte behöver gå in i detalj här nu. Men jag vet ju att, vad säger man, det här när plats, orsaksanalys och lite annat är ju ett pågående arbete just nu. Mm. Så det händer ju en massa saker. Ja, det gör det. Det är bara att vi behöver samverka och informera om vad som faktiskt händer. Jag tänker att det är också en stor del i det hela. Att man förstår som företagare där ute att det jobbas på det. Ja, det gör det. Och vi försöker, det mest kloka i det här sammanhanget, just när man jobbar med orsaksanalys, det är ju faktiskt ett tillvägagångssätt för att man ska få fram just en jättetydlig kunskapsbas. Där vill vi ha fler aktörer med. Och jag hoppas på ett jakande svar om vi skulle närma oss näringslivet också. Du får ett jakande svar, tänker jag, av oss här nu. Vi är ju näringslivet också. Ja. Så att det känns bra. Nej, men super. Då var det inga fler frågor i chatten. Tack för att du kom tillbaka. Då tackar vi igen då. Säger proffsen här som programledare från studion. Men vi håller tiden.
Det är helt fantastiskt. Vi ska nu gå över på nästa roliga punkt. För ja, det är ungefär också 1,5 vecka sedan så kom jag i kontakt via telefon med en mycket spännande nyföretagare i vår kommun. Johannes Jakobsson som ska berätta om sin nysatsning. Ni när jag ser på i kameran. Ska göra i Mariefred i sommar. Välkomna. Tack så hemskt mycket. Ja, precis. Det är vi. Det är jag och Robert här som sitter bredvid mig som har dragit igång det här tillsammans. Och det var egentligen en företagsidé som vi startade redan förra året. Men sen så är det ju alltid som så med företagen att det tar lite tid att komma igång. Men nu känner vi att vi verkligen är igång och det har gått väldigt fort här de senaste veckorna, måste jag säga. Men vi har en liten presentation här som jag tänkte köra. Men innan dess så skulle jag också vilja återknyta lite grann här till bland annat det som Sofia tog upp här med att 4 av 5 jobb startas av småföretag i Sverige. Och det tycker jag är en väldigt viktig aspekt just när det kommer till företagen i alla städer. Jag har de senaste 10 åren startat några olika företag och ligger väl bakom ett 60-tal anställningar och vet precis hur viktigt det är att få ett stöd ifrån omgivningen på det här. Det behöver inte alltid vara ett ekonomiskt stöd. Det handlar snarare om att man kan få möjligheter och den här samverkan mellan det lokala näringslivet och allt ifrån politiker till olika typer av instanser runt omkring. Så det är en väldigt viktig del, helt klart. När det kommer till det här nya roliga som jag har dragit igång så går det under varumärket Våg. Våg innebär egentligen, det är vårt namn för vår typ av båtuthyrning på ett nytt sätt. Vi kan gå vidare till sida 2. Det är egentligen som så att det finns ju flera typer av tjänster idag runt omkring i Sverige där man kan hyra en båt. Det vi vill göra är att göra det mycket mer roligt egentligen. Och framförallt hitta en integration mellan olika individer som använder båtarna och de som driver de här bryggorna. Meningen är att vi ska kunna få ut det här som ett franchise-koncept och vi sitter just nu i diskussioner med båttillverkarna om att komma upp till ungefär 500 båtar inom loppet av någonstans på 3-4 år. Så att redan till nästa år så hoppas vi på att vi ska kunna ha 200 båtar. Ni behöver inte oroa er över att det ska ligga 200 båtar i Strängnäs kommun utan vi ska inte ha så kul utan det kommer vara utspritt på hela Sverige. Men redan i år så kommer vi faktiskt att ha båtar i både Mariefred och i Strängnäs. Så som det ser ut just nu. Och det här är otroligt roligt. Och vi kan gå vidare till sida 2. Det vi kommer göra. Och det som är det unika egentligen med det här sättet att hyra ut båt som vi gör. Så är det egentligen att vi kommer ha en applikation i mobiltelefonen. Där man styr allt. Så att, är det som så att man känner att man vill utåka båt. Då kan man gå in i appen. Titta på, finns det en ledig båt i den hamnen som jag vill åka till. Boka den båten och sen med hjälp av sin mobiltelefon kunna starta båten och åka iväg. Och i båten finns också allting såsom flytvästar och all typ av utrustning som man behöver för att kunna ha den här båten. Planen med det här långsiktigt då, det är framförallt att vi ska kunna bidra till att öka attraktionskraften för de städerna där det finns en båt. Och det kommer bli väldigt kul att testa det just i Mariefred och Strängnäs under den här sommaren för att se hur vi kan få personer som inte är bosatta i just Strängnäs och Mariefreds området utan att hitta personer som vill åka en bit för att kunna passa på att åka ut och ta en sväng med en båt. Det som är också nytt i det hela så är det att vi, när man har lånat en sån här våg och gett sig ut på sjön så kanske man hittar en plats som man tycker är väldigt bra för som utflyktsmål. Det kan vara att man tycker om att fiska eller att man har hittat en plats som är perfekt att ligga på klippor och sola eller ta en lunch. Då ska man kunna markera ut det som en point of interest som gör att alla andra kan också få ta del av den här platsen och se ett kort ifrån platsen, man kan läsa på vad man kan göra där. Så att när man nästa gång någon vill hyra en båt så kan den också se att här är ett perfekt ställe att åka ut och sola på klippor till exempel. Själva planen sen med det här det är ju också att man får ett poäng för att man hjälper till att göra appen bättre genom att sätta upp sina point of interest. Vilket i sin tur leder till att man får den här
det här samarbetet mellan personer som hyr båtar på ett roligt sätt, och att man då kan få på samma gång poäng som man kan sen hyra båtar utan att behöva betala någonting för. Men för att också knyta ihop det lite grann till näringslivet runt omkring bryggorna, så är det som så att vi vill hitta mycket samarbeten med det näringslivet som finns runt omkring bryggorna. Som det är nu så har vi fått flera företag här i Mariefred som just vill, till exempel kaféer som vill kunna erbjuda att man kan få med sig en picknickkorg när man ska ut och åka båt. Så man kan, samtidigt som man bokar den här vågen i appen, så kan du också lägga till att du vill ha en picknickkorg med dig ut, och då kan du välja om du vill hämta upp den på kaféet eller om du vill ha den levererad till båten i den tiden. Så, och det är just ett sätt att kunna hitta den här samverkan mellan olika typer av verksamheter runt omkring bryggorna. Planen är sen då som sagt att vi ska nå ut till flera orter som vill ha samma typ av koncept, och då går det ut egentligen på samma sätt. Vi har ju då själva paketet med båtar, appen och hur man kan hantera det här själv. Men meningen är att det är den lokala bryggägaren eller då franchisetagaren som i sin tur styr vilka olika verksamheter runt omkring är det som ska få, som man samarbetar med. Vilket gör att man ju skapar den lokala anknytningen i varje stad. Det ska inte vara vi som styr hur arbetet går i Sundsvall, utan det är någonting som den som driver den här bryggan i Sundsvall gör själv. Så att eftersom vi vill ha det här nära oss då, så blir det ju då Mariefred och Strängnäs som blir de två platserna för våran del där vi drar igång det här. Men det ska bli väldigt kul att se vad det blir för resultatet där efteråt. Just som det är nu så har vi märkt en väldigt stor efterfrågan och fått väldigt mycket positiva tillrop på det här från de som har hört av sig. Det som vi egentligen också vill ha eller behöver hjälp med så här i ett första skede, då är det att sprida det här. Så vi kommer se till att så många som möjligt går in på Instagram och Facebook och ser det här och sprider det här budskapet, så att man får ut det till fler personer som sagt. Men det har vuxit väldigt mycket bara under de senaste dagarna. Någonting som vi tycker är väldigt viktigt då när man startar och driver företag i oavsett var någonstans i Sverige man befinner sig, så handlar det lite grann om hållbarheten i arbetet i företaget. Det är också hållbarheten som vi tycker att vi ser att det gör att det finns väldigt många fler som vill sprida det här. Och vi kommer att jobba väldigt aktivt med säkerhetsarbetet, som inte bara handlar om det som vi hörde innan, hur vi kan förebygga att ingen tar vår båt och åker iväg utan att vi vet om det och att vi inte får tillbaka båten. Utan det beror också, eller har till stor del en tanke i att inte få ut mycket människor på sjön som inte har sjövett eller kunskap kring hur man för fram en båt på sjön. Och där har vi olika typer av sätt för hur man ska kunna gå då en kortare onlineutbildning för att kunna, innan man kan ge sig iväg. Och att vi också ger poäng för den typen av certifikat och utbildningar som man kan påvisa sedan tidigare. Vi har också som en annan del i det hela, så lägger vi väldigt stort hållbarhetsfokus på miljön. Där vi nu köper in nya båtar, de kom faktiskt levererades igår. Och det är nya båtar med väldigt energieffektiva motorer, och som vi också genom vårt system kan hela tiden kontrollera hur mycket bränsle de gör av med och på vilket sätt som vi ser att inställningarna är bäst i båten. Sen kan vi styra det helt ifrån vår applikation, så att vi kan få ut den minst miljöpåverkande ansträngningen på motorerna. Vi ser också över möjligheten till elmotorer, men just nu så har inte de kommit riktigt så pass långt att det är fullt försvarbart att gå över helt på el. Men vi hoppas självklart att det ska kunna vara framtiden för det här, speciellt när vi kommer ut med en större mängd båtar. Vi kan gå vidare på nästa sida. Här är tre stycken båtar som man ser i bild, och det som vi fick levererat igår då, det är en båt som är den översta. Två stycken av den mellersta modellen som är den största modellen, och en av den modellen som är längst ner. Det som egentligen skiljer med båten åt är inte speciellt mycket. Alla är byggda på aluminiumskrov. Den största båten har lite större motor, går lite snabbare, kan passa kanske lite bättre om man skulle vilja åka vattenskidor till exempel. Medan de andra båtarna kan vara bättre för fiske och kortare dagsturer.
Vi testar de här olika modellerna av båtar för att se vad det är för någonting som kommer att funka bäst när det kommer till nästa år. Men därefter så tror vi nog snarare att det kommer finnas kanske en eller bara eller två stycken olika modeller att välja på. Prismässigt så har vi försökt hitta en nivå som vi tror kommer passa bra. När vi har gjort någon form av benchmark mot liknande typer av tjänster så ligger vi väldigt bra i pris, men att vi har lyckats addera på mycket mer innehåll egentligen till det här. Speciellt i form av appen och hur den fungerar. Så priserna då, jag vet inte, det syns inte så tydligt, men en halv dag för 750 kronor, en hel dag för 1250 kronor med allt inkluderat i det, är någonting som är väldigt bra pris. Sen kan man också hyra på helg eller att man kör en vecka. Men det är så som det ser ut just för tillfället. Sen ska det bli jättekul att se hur vi kan få ihop det här samarbetet med verksamheterna runt omkring de här bryggorna i Strängnäs och Mariefred, och också se hur vi kan få många som bokar båtar men som inte kommer från Strängnäs och Mariefred. Även om vi gärna vill att man lokalt ska kunna nyttja båtarna mer också, så vill vi se att vi kan faktiskt bidra till en ökad turistnäring till Mariefred och Strängnäs. Jag tror att jag höll tiden rätt bra där, Anna. Ja. Jag känner i alla fall själv att Tusen tack, Johannes. Fantastisk presentation, och man kan ju inte annat än bli imponerad av styrkan i era idéer. Det är liksom så mångfacetterat och så brett där ni använder så många olika delar. Allt ifrån ny teknik, hållbar ekonomi, ökad besöksnäring till stan och använder liksom den starka besöksnäringen som finns. Samverkan med andra aktörer låter ju alldeles lysande. Säkerhetstänket runt allting, det vill vi också, så vi inte bara fyller sjöräddningens agenda. Jag tycker det är så läckert också att ni använder ett utav Jakobs mantran och liksom nyttjar de 44 milen kustlinje som finns i kommunen. Ni har ju valt helt rätt geografi att börja. Det kommer att bli en succé det här. Man kan väl nämna också att ni är ett av de 220 nystartade företag som har bildats i kommunen under ett märkligt år som 2020 var. Det är faktiskt betydligt fler än under tidigare år. Så att jättespännande. Stort lycka till. Tack så mycket. Superbra, jätteintressant att få höra på just nya företagare också. Ja, det glädjer oss. Vilken inspiration. Att absolut. Liksom, det är ju lite tunga tider. Men det är kul att få höra lite nytt. Och Johannes, de har fått en jättetrevlig kommentar här på chatten också. Toppen, bra idé med våg. Kan även främja kommande båtliv för boende i kommunen som är nyfikna på det fantastiska båtlivet. Om man ännu inte har satsat på båt. Så jag tänker börja här och så köper man sig en båt sen. Då blir det business också. Fantastisk idé. Superroligt. Sofia, ja. Kan du ta ordet och presentera väldigt rolig, ännu roligare. Vi hoppas ju att det blir det i varje fall. Vi hoppas att det blir det. Det var ju med stor sorg som vi förra året fick ställa in årets näringslivsdag. Det är ju liksom vårt roligaste vi har under hela året. Vi på företagen att få anordna den näringslivsdagen. Men vi är optimister. Och vi vill tro att vi kommer att kunna genomföra den här i höst. Så vi vill liksom lägga ett litet save the date. Och det är fredag den 3 september vill jag att ni bokar in era kalendrar. Det kommer bli en dag med massa härliga föreläsare, bland annat Per Johansson för Glada Hudik. Hans föreläsningar måste man bara se. De berör, man skrattar och man gråter. Och det är en sån här känsla som finns kvar länge sedan. På kvällen så kommer ett gäng grabbar att ska underhålla oss också, såklart på scen. Och de har en liten hälsning till oss. Varsågoda! Hej på er! Det här är Isak och Jesper från Isaac and the Soul Company. Och fredag den 3 september så kommer vi till Näringslivsgalan i Strängnäs. Och kommer ge er en fantastisk upplevelse. Det ska bli så kul att hylla alla duktiga företagare i Strängnäs och Mariefred. Och rock and roll, soul, here we come. Vi ses. Go.
Jag vet inte, men jag tror inte bara att det var mina ben som började spritta. Jag tror vi alla här inne är sjukt sugna på fest. Så som sagt, vad säger du dig 3 september? Vi hoppas att vi kan få genomföra den här dagen. Det är min högsta önskan, skulle jag säga. Precis. Och jag tänker att save the date, vi kommer att återkomma med väldigt mycket mer information om det. Det är rådande restriktioner vi ska anpassa oss till. Men som, precis som du sa, vi är optimister. Ja. Vi vill anordna en dag. Vi vill hylla näringslivet. Vi vill glädjas. Vi vill parta loss lite grann. Känns, då har vi något att se fram emot här nu också. Det behöver vi. Ja, jätteroligt. Pontus. Ja, vi börjar närma oss avslutningen. Hoppas att ni har haft en bra stund tillsammans med oss. Tack för att ni har tittat. Skicka gärna lite tips, tankar, förslag på innehåll i kommande sändningar. Vi hoppas förstås att vi snabbt som tusan kan få börja ses live. Men tills dess så kommer vi fortsätta med den här typen av sändningar. Vi kommer återkomma med datum. Det vi önskar att få veta, nu vet jag att det har varit 70-80 personer som har tittat live här på morgonen, vilket är helt fantastiskt. Men vi behöver också få lite tips och råd och idéer om vilken tid på dygnet ni vill att vi ska sända live eller ses eller höra av oss. Och då är det en fråga här där det var någon som har svarat i alla fall på morgonen. Jag ser, så svara gärna på den här frågan ni har i skärmen så att vi får liten hum om vi är rätt ute med morgon, lunch, kväll. Det ser ut som att morgonen är just nu den stapeln som är väldigt, väldigt hög. så det är väl det vi får hålla oss till. Vi behöver också, jag vill jättegärna få inspel av vad ni vill ha på agendan. Är det inspiration, är det information, är det, kom jättegärna med konkreta förslag och tips. Vill ni veta mer om våra handläggningsprocesser på kommunen eller vill vi veta mer om ännu fler nya företagare? Bomba in med förslag och tips, de tar jag väldigt, väldigt gärna emot. Även fast att vi kör nu då lite live-sändningar och ser fram emot att få träffas fysiskt, så kommer vi ju planera för fysiska träffar så fort vi får. Kanske utomhus. Men det är lite svårt att sätta agendan helt färdig. Så är det. Fram till dess så hittar ni oss i studion. Ja, nu hittar ni oss i studion, precis. Superbra. Jakob, vill du säga några avslutande ord på detta? Men det ser ut som att det är i alla fall morgonsändningar som vi ska köra. Jag vill bara understryka det ni säger, att vi vill ju veta vad våra företagare önskar. Vilken typ av kontakt, på vilket sätt. Vi finns till för er, vi är i grunden en serviceorganisation som har till uppgift att serva våra invånare. Och det ska vi göra på absolut bästa sätt. Jag känner att det samarbetet som finns mellan kommunen, mellan företagarna, svenskt näringsliv, har vi också idag manifesterat en önskan och ett bredare samarbete med polisen, mellan företag, kommun och polis. Det vill vi fortsätta bygga på. Det ligger överst i vår devis i kommunens vision om att vi ska jobba tillsammans. Det är fast grundmurade. Så stort tack. Jag tar sista, vi har några sekunder kvar här, men vi har fått en liten fråga om man kan ta del av filmen, från den filmen vi visar om företagande. Absolut, jag ser till att den delas och mejlas ut. Ja, för det är ju samma med den här sändningen. Nu tittar jag på våra teknikerkillar här. Men den här sändningen är ju också inspelad, så den kommer vi också kunna lägga ut på hemsidor så att man kan titta på sändningen i efterhand. Ni får rätta mig om jag har fel nu, men nej, det kör vi på. Bra. Jättestort tack. Tips för framtiden. Företagarnas roll för att nå kommunens klimatmål. Jätte supersnabb grej där då. Att det kommer vi att återkomma med väldigt mycket information om. Vi har en plan på klimat- och energirådgivningen i Strängnäs kommun. Som är superspännande och det är på gång. Jättestort varmt tack. Tack Jakob. Tack alla som har tittat. Tack tekniker.
Tack företagarna. Tack. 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 Hej då. Hej då. Hej då.